vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Här kör Felicia Jansson nummer 11, min Sofia, i sin ordinarie dress. Utifrån 3 Illico, här kommer 5 AS Abbe. 3 Illico, 5 AS Abbe, en bit ut 7 Bottnas Hope, med där bakom 4 So Good. 5 AS Abbe, 7 Bottnas Hope. 7 Bottnas Hope, ny ledare, där bakom 5 AS Abbe, 3 Illico. Ursvängen med 7 Bottnas Hope främst i ryggen, 5 AS Ab. 500 meter, kilometertiden 12,6 via tredje, 12 VVS Canessa. Tar strax plats i andra spår, följer som 3 på innen och gör 3 Illico. 4 So Good utvändigt som 2, 3 ytter nu för 2 National Gallery. 8 Annie Oakley Sense med som 4 på innen, 50 inner, 9 Maharani RJ. Längst bak 6 Miss Sharon, 11 min Sofia. 1000 meter med 7 Bottnas Hope i ledningen, kilometertiden den är 14,5. Bra fart på tillställningen, dryga kilometern till mål ut på slutrundan, främst 7 Bottnas Hope, en bra bit ner till 5 AS Abbe. Som fortsatt är andra, tredje, 3 Illico, 12 BBS Canessa där i andra spår. Överlägsen just nu, ledande 7 Bottnas Hope. Mycket långt ner till övriga motståndare, långt, långt ner. Provar 2 National Gallery via tredje. 600 meter till mål för 7 Bottnas Hope. 7 Bottnas Hope in i svängen. 3 Illico en bit ner. 7 Bottnas Hope före 3 Illico. Som jagar en bit ner, har tagit upp jakten på ledande 7 Bottnas Hope som alltjämt har en klar ledning. Vid upploppets början är hon 7 Bottnas Hope, 3 Illico med som andra. Kevin Svedlund tillsammans med broder Billys 7 Bottnas Hope. Resultat lopp 11 V33, här ser det nummer 7 Bottnas Hope och Kevin Svedlund 2 nummer 3 Ildiko och 3 nummer 9 Maharani RJ. Ordningsföljden 7, 3 och 9. Bottnas Hope är upp för då ägs av Alf Nordemo. Billy Svedlund tränar. Kevin Svedlund körde till segern. Segertiden 14.00. Hederspris till segrande häst. Säkare. Alf Nordemo, uppfödare, hägare till Bottnas Hope, Mr. JP. Pappa till Bottnas Hope, Billy Svedlund, tränare, och broder Kevin har kört till seger. Och vilken kväll Kevin har haft som kusk. 3 segrare.
Och jag ställer samma fråga som jag gjorde tidigare under kvällen till Viktor Lyck. Har Kevin Svedlund tagit 3 segrar förut? Ja, det har jag faktiskt gjort. Jag har tagit 4 en gång. Så. Men det här var inte dumt. Nej, det var bra det här. Och den här är en bra häst, eller? Ja, den är riktigt kapabel när hon funkar. Vi är hennes årstid nu. Hon har haft problem med brunst och grejer under sommaren. Så att, ja, det fungerar bättre än årstid. 3 raka galopper. Jag vet inte om du kan svara på just anledningen till de galopperna. Eller om hon hade nära till någon galopp ikväll. Nej, idag var jag inte nära till någon galopp alls. Utan får hon sköta sig själv lite så här och slipper få någon hästa framför sig första biten. Så då brukar inte vara någon fara. Jag tänkte säga det. Är det hästen eller du som bestämmer tempot där efter 500 meter? Nej, det var, jag fick ju dämpa lite grann där en bit och sen började öka sista varvet. För hon tänkte att hon får löpa undan vid att det inte var någon som kunde följa dem där som låg närmast bakom. Så tänkte jag att det är jobbigt för dem där ännu längre bak. Gratulerar. Tackar. Bottnas upp tillsammans med Kevin Svedlund avslutar denna lördagskväll. Och kvällen sista var en överlägsen victoria för Bottnas Hopes del. Kevin Svedlund bottnas upp kvällens sista segerdefilering. Vinnaroddset på Bottnas Hope 2,34. Platserna Bottnas Hope 1,44, Ildiko 1,53, Maharani RJ 2,61. Vinnaroddset 2,34, platserna 1,44, 1,53, 2,61. Segertiden 14.00, tvillingen den ger 5,53, Komb 7,48.